Klockan är 7:15 och det är nu dags att åka till Frankfurt. Där vi ska spendera ett dygn för att sedan ta oss vidare till USA. Så detta blir alltså en Frankfurt-vlogg. Nu är vi framme i Frankfurt. Vi har åkt flyg och ska leta upp hotellet. Och flyget var en timme och en halv. Nu kändes som en evighet och undrar hur det ska gå imorgon. Ja, det var ju grymt läge i alla fall när vi... världens högsta torn och ska gå och leta upp en thai-buffé. Sitter vi här på en indisk buffé. Ser gott ut, Bagge. Glider vi ut här på gatan. Håller värmen så gott det går. Det är då nu i Sverige. Ja, nu blir det påkörs. Ja. Hej, vad kan jag sjunga dig åka här? Seriöst? Fint. Nu är vi på hotellet och har varit här ett tag. Aj! Axel har sovit ett tag. Och vi ligger och chillar. Vi försöker... slå jetlag. Yeah. We like chilling. Chilling around. Hur är du i vloggen? Hej vloggen. Hej vloggen och välkomna. Oj. Jag är typ 7 och vi ska åka till Kalifornien idag. Nu är vi i Frankfurt. Och nu blir det Cali. Vecka ut. De är på flygplatsen. Vi klarar typ 1,5 miljard säkerhetskontroller och pappa blev kidnappad men han är tillbaka. Men det går nog bra det här. Tack. Här står vi. Faktiskt bara 7. Nu sitter vi på planet och är redo för en 12 timmars flight. Det kommer bli de värsta 12 timmarna i hela mitt liv. Här har vi maten. Det var Noah snodde min glass. Har vi suttit här 12 timmar, typ, och för oss är klockan 10 nu, och här är den 12 kanske. Det har varit roligt hela tiden. Nej, det har varit ett helvete. Pappa slått rekordet på spelet, han spelat hela vägen. Börjar vi halv åtta i morse? Landat, det var en lång väg. Vi har hyrt en bil. Vi har hyrt en bil och nu ska vi åka. Det är vloggen. Men vad var det riken? Stopp! Klipp man. Jo, vars. Nu går vi runt här i stan. Mamma, hon tappade helt och ligger och sover. Jetlagen tog bort på henne, men vi andra kämpar på. Nu är vi på hotellet, en snabbis. Middag. Vlogg. Han var till tacos. Fast, ja. Sen och säg. De höga. Nej, fan, man kan... ingen skulle ha sagt något. Man kan ju, så här, om man swipar upp här så
kommer man till den videon där. Nej, man kan inte göra så på YouTube. Ja. Idag är det dag 2 för oss i USA. Då filmade jag nästan ingenting. Det var för att jag längre var ganska tråkigt. Men det jag filmade klipper jag in här. Idag är det julafton och i natt sov vi på hotellet. Igår sov vi hos Alvin och Moa, men där sov vi jättedåligt. Så nu ska vi åka iväg. Ska vi göra en dans? I'm on top of the world. Hey! I'm on top of the world. Hey! Hey! Nu är vi hemma hos det ni gjorde Alvin och Moa. Instagram. Och ska jag ta frukost? Jag gör 2 bagglar här. Glas. Baggen har ätit bagglar. Men det är riktigt. Ja, läckligt. Hallå, hur länge är ni på? Nu ska vi åka bergochdalbana och morsan är med. Den som skriker mest vinner. Jag spelade i rollbana och det var band med en upplevelse här, så tack så kul det var. Har du gått strandpromenaden? Den som hänger på klipporna där. Åh jäklar vilken skarp kamera det är. Nu har vi ätit en god julelunch och jag är på väg till något ställe. Sunset Clips. Nu är det en film. Jag har inte jag filmat något på julklappsleken, men vi lekte julklappsleken. Jag fick pennor och vattenflaska. Och nu är vi tillbaka på hotellet och då ska vi göra dagbok. Och nu ska vi gå och lägga oss. Jag tror den här... Nej, jag klipper inte det. Jag tror den här vloggen slutar nu, för imorgon ska vi till LA. Hej då!